Kim. Hej Kim, vad kul att du kunde vara med. Jag tänkte du kan väl berätta lite om dig själv och vad du har för uppdrag. Kim Norell heter jag. Jag är en stolt barnskötare som jobbar på Blanka Ängas förskola här i Mönsterås. Jag är skyddsombud på min arbetsplats och jag är även huvudskyddsombud för barn- och utbildningsförvaltningen här i kommunen. Spännande. Jag tänkte du sa att du var skyddsombud och huvudskyddsombud. Vad är det för roller? Skyddsombud är ju jag på min arbetsplats där jag blivit vald av mina arbetskamrater då, som är barnskötare. Och huvudskyddsombud har jag blivit invald av styrelsen då, så att jag jobbar med gemensamma frågor mer än en arbetsplats kan man säga. Och jag tänker att i dina de två rollerna så är det väl mycket arbetsmiljöprat kan jag tänka mig. Det är bara arbetsmiljöprat. Ja. Och om det inte är det så kommer jag att se till att det blir det. För att arbetsmiljön är väldigt viktig. Och jag tänker så här, systematisk arbetsmiljö kan man höra lite ibland att man pratar om. Vad är det för någonting och hur arbetar man med det? Ja, det är viktigt att veta att man inte glömmer bort att det är arbetsgivaren som har det huvudansvaret för arbetsmiljön. Och det systematiska arbetsmiljöarbetet är som ett årshjul kan man säga. Där arbetsgivaren då till exempel i april har medarbetarsamtal, då ska det vara gjort och sen till exempel i maj då gör man nästa grej som man har bestämt att man ska göra. Man ska ha skyddsronder kanske och man ska ha lite psykosocial arbetsmiljö ska man tänka på och ja, lite olika grejer så. Skulle du säga den vanliga arbetsmiljöfrågorna inom just barnomsorgen? Alltså jag känner nog att den psykosociala arbetsmiljön faktiskt, sen tillkommer det väldigt mycket saker som vi ska göra. Vi har handlingsplaner, vi ska skriva det är kvalitetsarbete, det är lika behandlingsplaner, vi ska skriva pedagogisk dokumentation och sådär. Och ibland så räcker inte tiden till faktiskt och det kan nog känna en stress runt många som jobbar i förskolan tror jag är så. Och det är lite jobbigt, det är en sån stor gråzon den här, för det, jag menar, det handlar ju om vad jag känner. Jag kan känna det jättestressande medan min arbetskamrat säger nej men det är väl ingenting, det kan vi ju, det fixar ju vi så. Men någonstans så måste man liksom sätta ner foten och säga nej, det här, nej, det går inte längre så. Mm. Och då tror jag att innan man ens har kommit dit så måste man ha en jättebra dialog med sin arbetsgivare eller sin rektor nu som vi har då. Där vi försöker prata om den här psykosociala arbetsmiljön då och så. Mm. Men det är en liten svår fråga tycker jag, och jag tycker faktiskt att vi måste prata mer, mycket mer om det så. Så att vi bestämmer, vad är den psykosociala arbetsmiljön för oss på det här stället så. Vi diskuterar ju arbetsmiljön mycket, men det blir ju verkligen tydligt just när det blir sådana här kriser. Ja, precis. Det blir ju, alltså man har ju en väldig oro för det så. Vad vi har försökt att man ska tänka på det är att vi håller oss till det som vi har fått till oss utav skolchefen. Och det är ju, alltså vi har ju fått till oss väldigt mycket ifrån Folkhälsomyndigheten då och så. Vi får absolut inte ha sjuka barn i förskolan. Och sen så att man tvättar händerna väldigt ofta. Vi pratar handhygien med barnen väldigt mycket. Och det är väldigt stor vikt och vi försöker minimera kontakten. Det låter ju väldigt sjukt, men så är det. Men vi kan ju inte säga nej till ett barn som är ledsen och behöver bli tröstad så. Så att vi har väl stängt till avdelningen. Vårdnadshavarna får bara komma in i hallen och lämna sitt barn och så tvättar vi händerna direkt och sen så kan vi ta emot barnet i dörren in till avdelningen då så för att kunna minimera. Så friska barn som vi har just nu på förskolan, det har vi nog aldrig haft. Jag vet att vårdpersonalen gör ju ett gudomligt arbete med det här så. Vi känner väl också att vi har väl också gjort ett gudomligt arbete för att om vi inte hade funnits så hade ju de inte kunnat göra sitt gudomliga arbete så.
Så att vi alla i denna pandemin, ja, behöver en stor klapp på axeln och säga bra jobbat. Ja, speciellt välfärdsarbetarna tänker jag, för ja, det är ju verkligen vi som har stått i framlinjen. Jo. Precis. Den här pandemin, och som du säger, det är ju teamwork kan man säga. Ja, men det är ju det så, och man får liksom inte, man får inte glömma bort det heller så. Jag tycker verkligen man kan se här, det är att jag tycker länge att man ska ha diskuterat arbetsmiljön för just välfärdsarbetare, men det har nästan skjutits under mattan lite, och nu kommer det verkligen ut i ljuset hur dålig arbetsmiljö det ibland är, och hur det är att ha skyddsombud på arbetsplatserna som verkligen jobbar aktivt med de här frågorna. Och så stegarna börjar förstå vikten av det här att, men herregud, vi har också rätt till en bra arbetsmiljö. Just det. Det är en självklarhet för oss också att vi har de här sakerna. Ja, precis. Men jag tror nog en del av det ställs sig lite på sin spets nu. Och det tycker jag vi ska inte alltså utnyttja, utan vi ska nyttja det. Vi ska använda det på ett bra vis så. Och att vi ska tänka tillbaka på den där tiden där, alltså, och man kanske skulle liksom sätta sig ner när det väl är över. Hur blev det? Alltså att man kanske gör en utvärdering på det så. Så att man liksom är lite, förhoppningsvis, tack gode Gud, att om det inte händer någon mer gång med något annat så. Att vi liksom vet att ja, men det här har vi gjort och då gjorde vi så här och då blev det så här. Jättespännande och en jätteviktig fråga. Vi ska orka jobba väldigt länge i våra verksamheter. Ja. Och då är arbetsmiljön A och O. Det är ju det faktiskt så. Och jag tror nog att man måste tänka om vikten. Med, alltså det är en lag som vi... som vi ska följa. Man ska följa lagar. Och det här är ju en lag för oss. Så. Visst kan jag dra på 20 ungar skorna liksom sittandes på golvet. Visst kan jag göra det. Men efter kanske 5 år så liksom känns det att det tar emot. Det är liksom, oj där, jag skulle nog inte gjort det där så. Och då är det ju att man måste använda sig av de verktyg som finns ute på förskolan. Alltså vi har påklädningspallar och stolar och lite verktyg och det är skohorn och det är lite sådär så. Men det är just att se vad som behövs. Ja, jag vet också att den attityd man har i vissa verksamheter är lite så här, men det går snabbare, för det är ju tajt också med tid. Så det är ju ofta så här, men det går snabbare om jag bara gör det själv. Men... Ja. Det blir ju ofta kanske, det leder till en sjukskrivning i slutändan. För har du gjort den här rörelsen själv, alltså under 5, 6, 10, 15 år, då sliter kroppen jättemycket. Precis. 1,5 år gammal är min förskola. Jag fick vara med och bygga upp den, det var jätteroligt. Ja, det var roligt. Spännande. Ja, men då fick vi ett förråd. Jättefint förråd, det var alldeles nybyggt och hej och. Men vi fick ingen liksom ramp till. Och lyfta upp och ner cyklarna. Och då sa jag, men det här går ju inte. För de där cyklarna som barnen har på förskolan, de är ju jättetunga. Jag sa, nej det här går inte. Nej, men det är inte så farligt, var det någon väninna som, eller en arbetskamrat som sa. Jag sa, nej men det här går inte. Så här kan vi inte jobba så. Och vi kan ju inte låta barnen lyfta ut dem när vi knappt själva kunde göra det så. Men... Hos oss då så var det så här, då tog jag bara ringde istället för att skriva. Så ringde jag till min chef och sa, det här måste vi göra någonting åt. Och då så sa han, vill du eller ska jag ta kontakt med fastighet här i kommunen? Nej, men det kan jag göra, sa jag. Så att jag tog kontakt med fastighetsservicen här och de kom till oss till vår förskola och vi förklarade och de tittade. Och sen det tog inte många dagar så hade vi fått en jättefin ramp. Som barnen kan liksom cykla upp och cykla ner på själva och sådär så. Så jag menar det är lite så man vill att det ska fungera så. Och för det mesta så gör det ju det så. Annars så får man ju liksom ta i med hårdhandsken och liksom skriva lite och luta sig mot lagar och lite sådana grejer så. Arbetsgivaren har ju ansvar för vår arbetsmiljö. Absolut. Men vi har ju också ett ansvar att påpeka när vi upptäcker saker. Ja. Nu har vi pratat om att du är barnskötare. Hur många år har du jobbat som det? 25 år. 25 år, det är ganska många år. Ja, det är det. Jag är jättegammal. Nej, men jag tänkte så här, vad skulle du säga är det bästa med yrket då? Det bästa med yrket, alltså jag tycker om att umgås med barn, så det gör jag. Jag tycker om att vara den här
Alltså jag själv tänker ju när jag gick på lekis, liksom, jag kommer fortfarande ihåg min dagisfröken, hon hade håret bakom öronen. Man kände en trygghet när man liksom gick till förskolan, man visste att hon var där så. Och den tryggheten vill jag ge till barnen också. Sen är det ju det här med lärandet, vi är ju lärare, pedagoger då, som ska lära barnen en massa grejer och få dem intresserade utan en massa grejer. Det tycker jag är spännande. Så. Ja. Själv brinner jag för språket, jag jobbar jättemycket med språket på min avdelning. Så. Och det, jag tycker det är jätteroligt. Tecken som stöd, liksom, och läsa böcker och lära sig nya ord. Alltså komma till jobbet och få en kram. Det är också jättemysigt. Få ett leende. Åh, hej Kim, är du här? Åh, vad mysigt. Och, vad har du, din motorcykel? Har du den idag? Du vet, jag ser att du har hjälmen med dig och sådär. Så. Och de har liksom lite koll på en sådär också. Jag tycker det är jättemysigt. Ja, man har ju en väldigt viktig roll i någons uppväxt och i ens liv. Absolut. Och det är ju något jättefint. Ja. Och som du sa, mycket att de har förtroende i er, eller att de känner en trygghet. Och det är ju bland det finaste ansvaret man kan få av en människa. Ja, jo, men precis. Det är ju så. Om vi säger att det är barnskötare som jobbar på en förskola. Och så här, vad skulle du skicka med dem? Vad är viktigt att tänka på när det kommer till arbetsmiljön? Inte ta den för givet. Se över sin situation och att man vågar säga att det här är inte okej faktiskt. Och sen att man liksom har en öppen och bra dialog med arbetsgivaren, det är A och O. För arbetsmiljön, alltså arbetsgivaren har det huvudansvaret för arbetsmiljön. Men vi har som medarbetare också ett ansvar för att kunna följa de här riktlinjerna som vi får utav arbetsgivaren. Jag tackar dig jättemycket för att du var med här idag och ville prata om de här viktiga frågorna och verkligen belysa hur det är att vara barnskötare ute i verksamhet. Mm. Och just kopplat till arbetsmiljön. Så tusen tack för att du tog dig tid att vara med. Ja, tack själv. Yeah.